Nu är det interiördagar på K-Bygg Fräsks med hem och inredning i fokus. Kom in till oss och få massor av nya idéer och självförtroende för att göra om hemma. Följ oss på Facebook och läs mer om våra erbjudanden på vår hemsida. Välkommen till K-Bygg Fräsks, Sveriges nya bygghandel.